Hur många känner till föreningen Sambruk? Ja, det var ju riktigt många. Jag brukar säga att vi har två utmaningar i föreningen. Det första är att göra oss kända för de som inte är medlemmar i föreningen Sambruk. Det är nästan 100 kommuner. Och sen en annan utmaning är att göra oss kända för de som finns i kommuner och jobbar i kommuner som är medlemmar i föreningen Sambruk. Jag ska inte prata mycket mer om det här, mer än att vi kom in i det här. En grön pil här som man borde trycka på. Är det den? Så är jag till höger. Tack. Eftersom vi har haft ett fint fungerande samarbete med IS och Skolfederationen under många år. Och i våras så kom just den här frågan upp. Hur kan vi göra det här? Skala upp det som Bengt och Palle har jobbat med sedan ett år tidigare som de kommer att prata om. Nämligen hur kan vi lösa den här tjänsten som Eva och Skolverket har förenklat väldigt i form av en pil från vänster skolfederation till tjänsteleverantörer. För det är inte så himla enkelt och det kommer Bengt att visa. Så att det är det vi har kommit in på egentligen och prata om. Nu tror jag inte riktigt att det här är senaste versionen, men vi kan hoppa över den. Situationen ser ut så här och den som känner till det här bäst är Bengt, så du får ta över den här. Hur får man den? Hoppar den? Den högerpilen. Ja, den där. Ja, skolfederation är ju jättebra på många sätt och vis, men om man backar lite grann till säg 5 år så fanns inte skolfederation, men digitala tjänster fanns det gott om på den tiden. Och hur kunde det se ut? Jo, de var ju naturligtvis var för sig allihop. Och om man liksom tittar på hur det kunde se ut de 3 första timmarna en morgon för någon som jobbade i skolan så kunde det bli rätt lite jobbigt. Det var många saker som skulle göras och allting hände i olika saker och så vidare. Så här kan man ju liksom inte, det går ju liksom inte att hantera. Man måste ju liksom ha något sätt att fixa det där och det här var ju ett bra sätt. På den tiden så fanns det dessutom, då såg datorerna lite grann annorlunda ut. Framför varje datorskärm så låg det en grej med massa knappar på. Den var perfekt. Man vände upp och ner på den så kunde man tejpa fast den här lappen där. Och sen så var den på ett jättebra ställe till hands när man behövde den. Och det funkade väl på något sätt. Ungefär för 4 år sedan så dök Skolfederation upp. Ingen begrepp vad det var, men när man började sätta sig in i det så upptäckte man, oj, det enda användarnamn som de flesta redan hade, det kunde man använda till att komma in i NE och i Glerups och allt möjligt. Med samma lösenord som man redan använder för att logga in i datorn. Och dessutom, man behöver inte logga in på vart och ett av de här ställena, utan när jag hade loggat in på det första stället, ja, då kom jag rakt in i de andra ställena. Det var ju lysande. Och det röjde undan oerhört mycket strul och trassel. Inte minst lösenordshanteringen i var och en av alla tjänster som man använde sig av. Eftersom vad man inte riktigt förstår det är att lösenordshanteringen här, den flyttas helt och hållet ifrån tjänsten hem till skolan där man jobbar och lever och verkar. Det vill säga skolan sköter själv alla sina lösenord. Men det som inte löses av Skolfederationen, och det visste man redan från början, men man valde att liksom ta en sak i taget, det var ju de här. Det är ju så att flertalet tjänster som man använder i skolan, de nöjer sig inte med bara det här intyget som Eva pratade om innan bland annat, som kommer flygande i samma ögonblick som man loggar in. De flesta tjänsterna, de vill veta i förväg vem som ska komma dit på ett eller annat sätt. Och om de inte vill veta det i förväg så kan de förvisso nöja sig med att skapa en användare i samma ögonblick som den loggar in. För att sen vill ju de allra flesta tjänster kunna liksom komma ihåg vad den här eleven gjorde förra gången man var där och liksom lagra det man gör helt enkelt för att man ska kunna kolla på det sen.
Och då var det ju så att, eller är det fortfarande så, att det finns liksom inget riktigt vettigt sätt att skicka upp användare till en tjänst. Än mindre finns det något vettigt sätt att underhålla de där användarna i den tjänsten och så småningom ta bort dem när det liksom är färdigt med den. Det här har liksom gnagt hela tiden egentligen. Det som behövs i all sin enkelhet, det är ett vettigt sätt där jag som skolhuvudman eller som arbetar hos skolhuvudmannen kan skapa konton hos en tjänst. Jag kan underhålla dem. De byter klass, de byter grupp, de byter någonting. Jag vill i samma i realtid mer eller mindre kunna flytta dem, ändra dem efterhand som de ändrar var de går. Och jag vill kunna radera dem när de är klara i tjänsten. Det låter väl hur enkelt som helst. Det är ju liksom, det kan ju inte vara för mycket begärt. Och hela den här processen kallas för provisionering i princip. Så att det vi egentligen frågar efter, det är en metod som vi kan provisionera tjänster med användarkonton och underhålla dem, livscykelhantera dem. Då hände någonting hösten 2017 och det var på initiativ från branschföreningen för läromedelsförlagen. Det heter Svenska läromedel tror jag. De kallade till ett möte hos Internetstiftelsen. Och ja, bland annat Ängelholm visade ett brinnande intresse för frågan. Vi har liksom tjafsat om det här i så länge jag kan minnas. Och vi startade ett testprojekt, en POC. Där man, vi fick gjort en enkel version, en primitiv version av den teknik som krävs för i båda ändar. Och vi testade så långt så att vi kunde se att det funkade. Men vid den tiden så fanns inte SS 12000-standarden färdig så att vi kunde liksom inte, vi kunde inte bygga tekniken helt efter den. Men vi kunde notera att det funkade och vi kunde också notera att ska man göra något sånt här så krävs det liksom lite mer än att man ber någon knacka ihop något och sen sitter och testar om det funkar. Så att vi landade i att ja, någon måste liksom ta tag i det här som ett projekt på riktigt. Och lite grann senare så var det någon som visade sig vara intresserad av att faktiskt göra det. Claes Olof. Vi ska kanske ta det som du nämnde, Bengt, att det är bra att man har en teknik, man kan bygga någonting. Men en av de viktigaste sakerna först och främst var att komma överens om hur ska det här se ut. Den här Excel-filen som Bengt visade, den är ju enkel från användarsidan eller leveranssidan som från skolan har sett ihop. Men olika läromedelsleverantörer vill kanske ha det på olika sätt. Och det var ju här vi hade en fantastisk timing faktiskt kan man säga. Att det samtidigt ska egentligen sägas inom citationstecken. För det här samtidigt har egentligen hållit på väldigt länge. Nästan sedan föreningen Sambruk bildades 2005. Där vi har försökt att skapa öppna standarder för informationsutbyte. Från skolan till skolan eller skolans informationssystem eller verksamhetssystem. 2014 satte vi igång tillsammans med SIS eller vi kunde etablera ett samarbete med SIS. SIS drev det här som ett sedvanligt standardiseringsprojekt inom tekniska kommittén nummer 450. Arbetsgrupp nummer 9 dessutom då. Och grundkonceptet här var egentligen att standardisera mer information, alltså sånt som har med schema att göra, vilket naturligtvis innebär bland annat elever, lärare och så vidare. Och det här bygger nu på en övergripande standard som då heter SKIM. Och det här är Palle betydligt bättre på att förklara vad det innebär. Ja, det är både i text och bild. Precis. Hej, Palle Gengson, jobbar på Pingpong och vi satt tillsammans, Pingpong är en lärplattform. Vi satt tillsammans i ett projekt med flera andra leverantörer, bland annat Tieto och Nova Software som ni säkert känner till. Och såg att här finns ett stort behov.
Vi satt redan i standardiseringskommissionen. SIS står alltså för Sveriges institut för standarder, om någon som inte visste det. Det är de som också bestämmer hur en stickpropp ska se ut och en Europall ser ut, som lastpall ser ut. Men man kan också standardisera programvara för skolor. Och nu ska vi se vad nästa bild var. Jag kan ta fram. Är det där man tycker då? Yeah. Så vi satt oss tillsammans och vi bjöd in andra leverantörer så att vi skulle vara de stora leverantörerna i Sverige går tillsammans och försöker göra någonting tillsammans med sambruk. Och Skolverket har varit med på ett hörn lite grann också. Och tagit fram en standard för att provisionera i olika system och få system att prata med varandra. Om vi tänker att vi har en infrastruktur eller ekosystem för skolan där vi har kanske lite olika, vi har ett elevregister, vi har en lärmiljö kanske på något sätt, om det är Google eller om det är någon av de svenska tillverkarna, det är olika, men man har ändå en lärmiljö med en behov av något sånt. Man har behov av tjänsteplanering, schemaläggning, närvaro, omdömen och hur allt det där sitter ihop. Och då köper man ju upp det här, det upphandlas ju normalt sett. Ofta kan man se kanske några av de där lådorna sitter ihop. Tjänsteplanering kanske ligger i elevregistret. Men tänk dig att det är som separata processer som ändå flera olika leverantörer kan leverera. Så ser vi här då att lärmiljön, om vi tänker oss att det här är pusselbitar som ska sitta ihop. Och så vill man då försöka sitta ihop det här på bästa möjliga sätt. Så ser vi att till exempel att lärmiljön och elevregister kommer inte att prata så jättebra med varandra. Och även om närvaron i elevregistret ser ut som att man kan nog... Om man filar lite på den där lilla knölen där så kanske man får ihop det. Men ni som har lagt pussel några gånger vet att det där är inte rätt bit. Det sitter inte bra där. Det måste sitta något emellan där. Och då lägger man massa tid från kommunen om man är en stor kommun. Eller så köper man tjänsten om man är en mindre kommun. Eller så misslyckas man helt enkelt med att genomföra det här till och med ibland. Man kopplar in något sorts SOA-plattform. Allt det här vita emellan där blir som en... Plattformen så försöker man få så att allting får prata med varandra. För att de pratar inte med varandra direkt. För att en sak som sägs ofta är att leverantörerna av elevregister och så vidare håller på sin data. De släpper inte ut. De har inga öppna API-er. Vi får inte ut data. Det här är faktiskt en lögn. Det är inte alls sant. Alla har API-er. De tävlar med hur många API-er som möjligt till och med. Problemet är att man får, man beställer ett API för att få ut det här. Men det är olika API-er. Allting ser olika ut. Och det gör det förbannat dyrt att bygga ihop det här. Och det tar massor med tid. Det kan vara år för att införa det här, såna här, för att koppla ihop alla de här systemen. Och det här är ju bara grundsystemet när man har gjort det här. Och så sätter man sig bara, puh vad jobbet här var. Då vill man aldrig upphandla något nytt. Och det är därför som en del av er vet kanske, det finns IST-kommuner och det finns Tieto-kommuner. Det är antingen man har pro capita eller så har man extens. Och man orkar aldrig byta. Extens skulle inte längre, IST:s programvara, den skulle inte ens längre finnas 2002. Det senaste är att de säger 2022 så ska det slängas ut och bytas ut mot något nytt. För att när man väl har fått in extens så orkar man inte ens byta till något nytt från samma leverantör. Så illa är det. Och när man då har liksom fått ihop det här och får det att funka och lira, liksom, dels så byter man aldrig elevregister för det orkar man inte. Man får en inlåsningseffekt fast man har beställt öppna API-er. Och sen kommer ju då alla de här läromedlen på det och ska kopplas in. Då ger man ju bara upp. Jag skickar upp den här Excel-filen varje gång med lösenord och personnummer och allting fast man inte får. Det är olagligt. Det är olagligt då med GDPR att göra sånt. Så här kan det inte vara, helt enkelt. Och då kommer den här standarden SS 12000. Jag kommer att repetera den flera gånger så ni kommer ihåg vad ni ska googla på. Vad ni ska kravställa och beställa. För SS 12000 är alltså tanken att det ska kunna provisionera mellan olika processer. Alltså kommunikationsprotokoll då, mellan olika processer i skolan för att de ska kunna prata med varandra. Olika system. Man ska kunna köpa det bästa betygssystemet och koppla på sig till elevregister. Och så pratar man SS 12000. Då är man ganska hemma på att det här kommer att lira. Vi kommer inte behöva lägga ett år av införande. Och läromedel framför allt då. Där ni ser, där är det så många. Alla dessa liksom. Det går ju inte att implementera varje läromedels eget API. Om alla säger, jo då, vi har vårt eget API. Det är bara, det funkar inte så. Utan det måste sitta ihop. Och man måste ha tydliga kopplingar även till läromedlen. Det är det ni ska komma ihåg, helt enkelt. Jag har tagit ut några processer här. Vi, som Claes-Olof sa så började vi med
schemaläggningen för att ha ett begränsat scope, alltså ett begränsat omfång för att faktiskt få ut den första versionen av standarden. Den versionen kom ut i början av året 2018 och den finns tillgänglig. Vi har sedan dess jobbat vidare stenhårt och vi har liksom lite mer framfart nu för att vi har kommit igång ordentligt. Så vi tittar på en mycket större scope som är egentligen förhållandevis komplett då för att bygga upp en infrastruktur inom skolan av olika... Så SS 12000. Det är det ska man ihåg. SS står förstås för sexy standard. Då kommer ni ihåg det, eller hur? Sexy standard 12000. That's the shit. Så är det. Tack, Palle. Det märks att du jobbar i skolmiljö för du utmärkt pedagogisk illustration för att ni kanske noterade vi har hållit på med det här med API och öppna standarder sedan 2005. Så du har gjort en stor insats i det här också, Palle. Tack för att få det här enklare. När vi nu har kommit dit här så måste vi ju använda standarden. Det finns många standarder som står i en bokhylla någonstans och samlar damm. Så icke SS 12000, inte bara på grund av den fantastiska uttydningen och förkortningen utan att den faktiskt används i det här projektet. Vi samlades några stycken då som jag sa inledningsvis och började titta på det. Hur ska man göra det här bättre som Bengt pratade om att skicka användardata på ett snabbt, enkelt och säkert sätt. Och vi beskrev att ja, vi behöver ju någon slags enkel applikation för det här för att göra det enklare. Och naturligtvis effekterna, de positiva nyttoeffekterna står ju här också. De är självklara för alla som har jobbat med det här som Bengt beskriver. Att knåpa ihop Excel-filer eller CSV-formaterade filer och skicka på något sätt till läromedelsleverantörerna. Och man gör det ju då gärna bara en gång. Trots att användaruppgifter förmodligen ändras och kanske ska raderas och så vidare. Och det är ju betydligt hårdare krav på detta sedan den 25 maj som ni alla vet som uttyds GDPR. Så att vi gjorde som vi normalt gör i föreningen Sambruk. Vi frågade ett antal av våra medlemmar och andra. Är det några som är intresserade av att hjälpa till och fixa det här helt enkelt? Och det var det. Tillräckligt många, både på kommunsidan då och skolhuvudmannasidan. IES ställde också upp rent ekonomiskt och då faktiskt också ett antal läromedelsförlag. NS står inom parentes här för jag har fortfarande en diskussion med dem. VD:n ringde mig för en liten stund sen här. Och ville förstå varför de skulle vara med och medfinansiera detta också. Jag förklarar att ni har också stor nytta av att ni får det här på ett standardiserat sätt. Och slipper ta emot Excel-filer och så vidare. Men han funderar fortfarande på det här. Men alla de här har varit med och både betalat reda pengar och betalat med sin kompetens. Hur ska vi göra det här? Vilken information är det vi ska skicka? Vi ska inte skicka personnummer, vi ska inte skicka lösenord och så vidare för det löser skolfederation. Vi ska skicka de här viktiga uppgifterna om vem ska komma åt vilka uppgifter. Och då blev det till slut det här. Vi satte igång, vi hade ju utmaningen att det kom en sommar emellan och alla sa nej, det här kommer aldrig att gå. De flesta läromedelsförlag sitter i Malmö, precis som jag. Det var säkert en chock för några av er att förstå det. Så att därför var det lite så här att nej, det kommer aldrig att gå. Men det gjorde det. Vi levererade den här klientapplikationen som då kallas ESC. Ska man ha en sexig uttydning av det också så kan man tänka sig escape-knappen, det vill säga en escape från tungrot manuellt arbete och göra det här mycket enklare nu. Så att det finns en enkel applikation, man kan avropa den och installera i sin egen miljö och testa den. Finessen här är ju också det som Jonathan var lite orolig för. Vet vi att det kommer vara ordning och reda på alla skolhuvudmäns sida när Skolverkets digitala nationella prov är klara? Ja, det kan man vara säker på för man kan ladda ner den här funktionen och börja testa redan imorgon om ni vill. Skolverket vill kanske ha lite mer information än så, men Bengt har varit och träffat René och kollegor så att de kommer att lösa det här tämligen snabbt, långt innan 2022. Så att
den första testen, har vi ordning på alla användaruppgifter i våra skol- och elevregister? Ja, Bengt tror att både han och ni övriga har det. Men för säkerhets skull, testa gärna med den här enkla applikationen. Det behöver inte finnas en mottagare på Skolverket. Det finns mottagare nu snart hos alla läromedelsleverantörer istället. Eller dessutom, ska vi säga. Den här skulle egentligen vara i andra ordningen. Så här ser den här lilla koden ut som man ska redigera, som Bengt kan instruera och förklara vad det är man ska göra. Man ska skicka in lite uppgifter här som är i grönt. Man plockar upp den här filen och sen så skriver man vad klasserna och grupperna heter där på den raden och sen är det klart. Sen är det bara att köra. Mycket lättare kan det bli? Typiskt exempel på det här verkar enkelt, men vänta bara till Bengt har förklarat det. Skämt åsido. Det är rätt så enkelt. Det behöver göras en gång varje gång man ska skicka någonting sånt här. Men för att göra det ännu enklare så har naturligtvis vissa redan under utvecklingsprojektet sagt att ska vi inte göra lite mer? Jonathan har skickat sin målbild för hur man ska ha ett fantastiskt webbgränssnitt för det här. Så att till och med lärare ska kunna använda det dagligen kanske. Och som någon annan som har ett liknande applikation. Så här, 10 minuter innan lektionen börjar kanske man vill abonnera på ett visst läromedel eller någonting sånt. Riktigt i tanken kommer inte detta att gå. Men vi kan göra det enklare. Och det har redan kommit upp som sagt. Och det är det som ser ut så här. Tänkt exempel. Man skulle kunna så. Om man vill få till det som står här nere så kan man fylla i det här i fält. Det här är vidareutveckling. Jag som projektledare var extremt noga med avgränsningen. Det vill säga vi hade x antal pengar. Vi hade fram till den 1 oktober på oss. Hade inte tid att göra detta. Men vi har filosoferat lite vidare för att åskådliggöra hur man skulle kunna göra det ännu enklare. Så att vi vill gärna fortsätta i föreningen sambruks samarbetsspår, nämligen när vi nu har haft en utvecklingsgrupp som har varit med både bistått med pengar och kompetens, så vill vi också erbjuda möjligheten att vi förvaltar det här som redan är framtaget tillsammans med fler kommuner som vill vara med till en ytterst låg summa pengar att kunna vidareutveckla det här vidare, installera det. Och köra och få det här så mycket enklare och så mycket säkrare i förhållande till hur man jobbar idag. Som jag sa, detta är ett av alla våra projekt. De övriga kan ni läsa om på vår webbsite. För vi gör nämligen det som de flesta andra pratar om. Till exempel den stora DigiGov-konferensen heter den, va? Toppledarforum i december där väldigt många SKL och förenings- eller regeringsrepresentanter står och pratar om hur mycket vi nu ska samarbeta. Vi samarbetar, vi sätter upp samarbetsforum för att göra någonting konkret utifrån ett behov, problem och skapa möjligheter och nyttor. Och det har vi gjort nu i nästan 15 år. Jag har haft förmånen och har den här fantastiska titeln verkställande tjänsteman nu ett antal år, men har sedan nu i höst efterträds av en god kollega, Britta Sandblom, som har den här rollen. Jag håller mig till vissa projektlederi och uppdragsledare. Och vår ordförande Monica Bubholtz, hon är ordförande för Värmlands IT-förbund. Som har alla Värmlands kommuner i samarbete kring sin gemensamma IT- och digitaliseringssatsning. Det finns mycket mer att säga om detta, men det kan ni läsa er till. Och vi ska hålla tiden med lite till godo så Marie blir glad också. Tack så mycket!